skola. Hej och välkommen till Gitarrmagasinet. Idag ska vi då lära oss hur man justerar en så kallad truss rod. Det vill säga bananen som går här inne då i själva halsen då. Eftersom det här är direktsändning så ser ni att jag har förberett det hela genom att skruva lös delarna då. Här har vi då själva hjärnan va. En 3,7 liters V8. Egentligen skulle man haft någon slags tandpetare eller något... Need to fix my guitar. Det här ska in i hålen här. Det är det här som är det fina med gamla gitarrer. Med ingen jävla svammel. Det är fan en träbit. Fender. Stratocaster. Så, det borde räcka. Yeah, yeah, yeah! Det är lite specialkustom där faktiskt. Det är ett ihopbygge det här av tre olika strappor. Halsen och kroppen är årsmodell 96. Någon slags jubileumsmodell. 50 years anniversary. Ja, ja, ja. Så, monterar vi dit halsen. När man färdas mellan kallt och varmt och fuktigt och torrt så finns det en risk att träet förändras. Eftersom det är ett levande material. Så. Tuggummi. Det är det här som gör att instrumentet får en själ. Där är det igen, så jag. Nu jävlar, som köpes! Fy fan! Håller lugnt 10 000 mil till. Så jag, då är det bara på med strängarna och ut och rocka. Emil! Ja, flisorna där från bordet där, det gjorde susen, vet du. Blev mycket bättre.